Vil du gi an? Sådan. God kvalt, mine damer og mine herrer. Woo! Sånne kvalt! Og jeg må si at jeg synes det sorgblutende er for å si at dette sørste koronakonserten av Torsen i SMS. Er du finnes det da? Ikke enn. Oh. Men jeg burde fære kanna vi i morgen, nå har vi vært sammen med noen tonelikeren, takk en gang med alle stedene i oss. Er det kveld? Jeg spør til at jeg spør til at tonelikeren ikke får det. Alle tonelikeren er så på oppe bare. Ja. Men hvis jeg er feil, så vet jeg at det kunne ikke tonelikeren være nærmest enn jo, så vet jeg, vi kan alle sende online. Ja. Men som det sier, så sier det hver mann her, og jeg er med og sender at han filmer her. Finner Kåpa, Pott Lodder Rupeksen, Høgne Fakkerberg, eller Fakki, som vi kaller han. Ja. Og jeg vet ikke, vi mangler et limer i Pott Finner Pott. Vi sier bare Kim Finner Pott i kveld, eller også rett. Hva sier det her? Det kommer godt. Ja. Vi mangler heltene. Vi mangler heltene. Hinn Pott er forfatt, han er tjukker. Og det er veldig plass for hinn barn. Altså fortsatt, ja. Du får stå ved penken. Ja. Så. Men vet du hva, det en grunn til det, at jeg ene først hadde spalt den neste platen inn i Studio Skyrak, ta spalt i klaveret en 2-3 løvn, jeg omgang fikk penger for det. Løvn blir helst brukt. Ja, men det ligger mye. 2005. Er det 2005? Ja. Så er vi et even, altså. Ja? Ja. Det kommer vi også, jeg kan si. Det er kanskje ikke nekve til håndleggere som har finst spiller gratis. Nej, det har jag klarat. Ja. Jo, det är nästan som jag finns med att spela glatt. Det ska så sägas att jag kommer att donera alla pengarna alltid till SMS. Till att här vi färger att inrömma att det är som unger plattestjärlan i Jotno. Ja, det var en att tänka. Det här vi sagt. Och det har jag kört på lottereisen. Och grifflen hon. Och du kör grifflen. Grifflen hon. Här var Tamarsk arbetare. Inrømmelser er det godt å få ut. Godt å få det ut i systemet. Ja. Er det latt? Er det latt om hjertet? Nei, det er som døvende. Ja. Jeg har omgått sagt at vi er marsk. Men det er kjent av marsk. Du var ikke av marsk. Sorry. Så hans menn er skildet der tjeneste. Hun kommer kanskje her, da sanker rundt land. Ja. Ja. Skal vi først spille kort? Ja. Det her burde vi nesten. Det burde. Det är sånt där, vad ska man säga, det är en alternativ konsert för oss, så jag som sagt vi manglar heltarna. Ja, och bara någon och det avskräcks nu arrangemangen så vi då runt just några alternativ arrangemanger. Och så kommer du att träd så to är det som man kallar för en libero alin hon to hugga där bara. Ja. Du har klaver här, du har en mikrofon så du kör akkurat som du håller. Är Jules Holland eller later. Ja, är han. Ja. Det är störst. Ja, ja, på min mat. Ska vi få spela den första sången? Ja. Det är den nyaste sången som vi har gjort, det är Stefan. Det är utgivet i alla fall. Kjoltemann är, han är 2 år nu allt, ja? Ja, syska till han. Så gammal nu. Ganska. Hur kör du han? Det allra bästa. Det allra bästa och till att han nyttjas i utgången, tjata gång? Nej, han till tog ungefär en fra utgången, så det var nyttjas det som kom ut. Det var allt online, digitalt, tyvärr. Jag lär inte ha på Lotte. Tjär så väl. Kåra, Fäcki. Yes. 1, 2, 3. I still taught to want to see your I still taught to hear free your I still to be down We stay in fear cheetah Tell my best Stay in
telje hen fraknenar og sitje no Jeg sjoj ikke en ta du ikke ser Jeg stand igjen og ikke tjøknen du vinte av Sånn om du lengt så gjerne hever korsny Det skal du vite Og i stegen for jeg gita allar bästa Jeg tar I ordet lespa klar enda. Ha. Da da da. Det var helt dovel. Takk for det. Takk for det. Det var fantastisk. Hva dumt det var? Deilig. Ja. Ja. Altså tid til du kan ta med deg egentlig at leie ungens borste. Men da da vel. Vel. Det rev ut du selger det her. Na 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 na. Er det nana? Jeg sier lala. Ja, men jeg sier jeg sier na lala, men Ja. Så ja, pott ja, limur ur pott funnu pott nú mangla sjóvandi Isak og Halger tær í Svíhold. Og pott. Ja, og pott sjóvandi. Tu hevur ít ít til pláss sjón so ja. Ja, ja, eg skal Jeremy Kim Hammer. Ja. Kim Hammer. Ja. Tíu kom nam. Kim Hammer. Ja, det var internationalt enda der. Ja. Men jeg minnes da, en av fyrir bo i et trusjpunkt om en løyvi ute i Jakob Nolteskøtt, en husen her sammen med Jomo Bernie og Kai Johansen. Mm. Ja, ja. Jeg vaknet opp kvann morgen vi høyre mittel andre for elsker og sjønleikere. Og da jeg leier meg å sove, så hørte jeg for elsker og sjønleikere. Da jeg vaknet opp morgenen, hørte jeg for elsker og sjønleikere. Jeg hørte disse platene til at hun, og det var sånn at så var det en ånderlø. Beethoven, er det hva skjedde det? Ludvig. Ja, Ludvig vann. Han sang blev ungefär det hit, men det var en fight du sang. Det är det. Han är det första flöden. Ja, det är det första flöden. Titt var här ute, det satt I kameran. Jan är kameran här och jag är kameran så inne. Vi hörde just sängen där till. Ola sa det. Du Jan mixade då. Jan mixade då och ledde det rättes. Och då var det, ja, ja. Här kom jag, här kände det kom först för. Ja. Du, det är det här stått lite, du nämner det här. Du är att, du är den enda som bor här, Jakob Nalsåsgård. Bajtjumon bor här, reisande. Ja, ett skifte och ta bo kajar alltså I halvtid. Tog sig flottar ut ta eller det var en stor utskiftning. Det var en ballingar på. Låt oss se. Ja, det var det. Och han gjorde en sång som är dyr tog. Han synkar om kaj. Är så vet jag. Så vet jag kaj. Ah. Så det är det som den här sången handlar om. Han handlar alltså om skojrakt. Jag vill ta ut det sätta flöden upp. Hade han fyra flöden 2002. Sätta flöden och ta ut 2004-5 tog vi upp I skojrakt. Oh ja, ja, det passar. Här hörde vi inte till att färra ta ta ISDN var. Man tar så jävla dusch att färra internet. Vi tar det inte till att färra internet för ofta och ta på. Du kom också in där och sätta det vi tar helt. Ja, ja, jag tar 100 det alltså. Det blev bound och jag blev chockerad. Ja. Ja. Och jag var chockerad. Det enda är vi att bara bear share eller något sånt där. Ja, ja. Det enda är vi att skoja förfallit. Internet rockningsla onkant och betalt. Men här så sanken går på sju. Då är det tog. Ikke ring og ta
Zing er jasta sorgen Vi morgen betre land Zing to ta Sia to talks fine I big vei long kur I vera I sove tja kai Du ska tak der Sigur kai vi kvörst Ikke hade dåligt Du vil at kjørt kjørt Ring til ta Og si at du togs feil I big vejen lang Chakai, the big fat chakai. Du kai hevur rýtjera A han røynir at sperra Nú letji em hotni á Ring til ta Og sí at du tóks fæl I byggveitjen longur Okay, men kan du Kai helt romana sen där? Jag vet inte. Här är någon I Hörstad. Ja, är också vet jag I Hörstad. Vad han är vad det heter han säger. God vinter. Ja. Så Kai, visst du hör och hon har ned någon på Facebook eller coronaconcert.fo. Betalte du någon där så internetdrockning snart? Vad ska jag ha en misstanke om? Jag misstanke om att Joel McBurney och Kai Johansson hade inte betalt internetdrockning I flera månader. Och vi kom igen. Ja, ja. Och så kommer vi till på när så brukar det som en skildning att ja, det visst man brukar. Han vet inte när rockning inte var allt för stort lätt. Visst det brukar. Vi där var alltid det kunde. Det var ett problem att han då flöran blev sli och så kommer vi var nog så boiler ska säga. Vi slapp in där vi kostar ju inte. Är det ett boiler? Ja, det var inte nu inte helt till att så var det nämligen vi mot knappt stäcken med allt stäcka upp alla upptagningar till så skulle Kim Hansen absolut gärna en lära Badnaheims flöve. Ja, det var isen här. Ja. Jag vet inte om det kan komma ut. Jag vet inte. Gävla hon är Kim. Hon kommer ut med. Det var inte. Jag gjorde tror jag förra sanger till flöve. Det flyger producer. Jo, för nu vad står av att vi sånt ju kort line den nästa sjank. Nej, det var inte. Gjorde det. Ta minst ditt. Han sanger vann, eller jeg minst han sanger, det var Nølsinger vinner, som Anfin Nilsen skrev I åren til. Anfin Kampanøy. Vi tog han opp inn I Skurrak, og jeg minst tid var I studien der. Jeg spurte, kom til Kynnes Ninja Kors, og han sanger vann, eller for en kapping, Orsens Kapprora sanger, eller så hørt. Orsens Kors? Och tid var I Orsens kor. Det var onkel som mitt med alla där sanchen. Och jag har onkel som du kallar jag kan man sen. Det då utan något sin jävla där stämmer så. Det är ju fantastiskt alltså. Det är ju inte mina där.
Men jag minns inte. Nej, jag har skrivit att akkurat huvudsponsor tar han var Restart Bridge Ruishalle. Ja. Men kan han tarv? Ja, han tar tarv, det smakar så illa. Och det var ju alltså en plastflaska då. Och minns du inte väse var fullt vi stack hon av alltså för det lätte sig kassan, ölkassan och tarv. Ja. Man slapp inte av väse för ölkassan. Man måste ta flaskor och pissa i flaskor. Ja, okej. Kai lived here nere. Så Kai och jag, vi sitter här så vill du välkomna att dela det. Nu stackars tack mig. Vi får inte egentligen. Ja. Apropå tarv, vi får syns en sång om en ölflaska nu. Ja. Eller jag tänker gott att du hällde det så du får lycka checka det för nu. Mm. Det var ska borde checka fack. Ja. Du fack ikväll helt utan sankren som ett gott man handlar om. Jag sa handlar ju om en man som får dricka gott. Vad så kommer han ner? Nej, det vet jag inte. För nu var det så där. Nej, du. Nej. Du har sig från Mariner. Slant jag har spalt den där science där. Så jag inte film. Det är det okej. Så vad som jag ska fortälja då men jo, vad ska det göra? Jo, hade nog sagt att det här är ett hammer som Teir Rasmussen synker om som sitter nere i Atinkanes och dricker gott ur en kvittenpås. Och det enaste hintet som han får till att det tar med till är att det nämner att han har en kvittenpås. Ah, det är han som sitter nere i... Så han får roja. Han får faktiskt Atinkanes i Raskansan. Det är faktiskt... Ja, gröna skall då dricker. Ja, vi har faktiskt Restorf, vet du inte? I Leimer jag Leimer i vast tar jag att kunde göra reklam jag vet det kan vara snägg. Ja. Ja, I'm your Gröner and Grön flaska. Kan du ju göra det vid det. Nej. Skål annars. Ja. Skål till. Hade du sista jobbet jag där Kim? Hade ja, nu är jag på släcker efter. Och sista jobbet jag rent Dalsgård där snä. Ja. Han Jeffs nu för i andra star eller för att runna egna venture. Han fyrir góðan sestu, skal sigast. Så allt það besta, reyn og skald, þú inn góð etnu fram eftir. Góð timing, allt er stónkt, nú þú fyrir. Reyn spaldi annars við í okkar bölj, skal sigast. Ah, hann var gítarlægar. Það var arm við þitt Pottenpoll. Það var við þar svo manningi með við þitt The Phantoms. The Phantoms. Og hann var gítarlægar. Góð að þú í. Yes. Hann er öll að góð gítarspæðar. So han Peachy Bounder at en busker John. Ja. Ha? Peachy Bounder. Peachy Bounder. Ja. Cool busker. Ja. Så kanske range med jamavis så här ni på. Ja, kan vi då. Ja. Välkom. Ja. Gott damman. Okej, gott damman, ja. Ja. Hur tar du in? Fagge, tar du in? Ska jag ta in? Det måste jag. 1 2 1 2 3 Kynntu mér ómanna skansan Sett mig til rattur sa einum bortjö Títi tann kvita påsan vi mær Njú skal múin dævur njótast Og en jöði av í Jeg pladde vid alt og jeg sida flere Og pilka kotla og tøyn og kroppe Men nu tar alle farne sjøen vel Og våre tar og vaksne fime Men i havet stad vekk til Moin kulte amma Og du hever stad vekk med Moin kulte Jeg har det satt vekk til Moi kulta amma Og du har det satt vekk med Moi kulta amma Jeg vet som i års til meg Jeg vet som i klare meg Jeg vet som i tuje med meg Jeg vet som i års til meg Så tid kan hon er Show me ut i fjøren
Du je drukne kjøp me sjåma du i tro Sjåmi ut her i himmel bliv hos skottner Kan damen släppa komma Bojen. Och I plantagen finner jag mer en bok Jag halsar upp av mannen som drucknar Och han täskar mig I öjrön Skulle vi där att tyna kottamen Skulle vi där att tyna kottamen Där att vi nackot Amen Ska vi där att vi nackot Amen Jag vet som jag orsar till mig Jag vet som jag klarar mig Jag vet som jag tog mig mig Jag vet som jag orsar till mig Så tack mig mitt där Tack mig mitt där Tack mig mitt Tack med mig, tack, tack med mig, tack, tack med mig, tack, tack med mig, tack. Ja? Kotteldamen. All right. Ja. Men man må si at tida vi aktive I Jagnarne, siden, var det 2005, sier du, finner du? Nei, 2003. Da du drømte jo om forelsket sjånleggere. Ja, da jeg drømte, ja. 2002. Til 2002. Ok, 2002. Og vi da vi aktive siden 1925, slik så. Nettopp. Følte du deg eldre, finner du? Jeg føler meg ikke eldre. Det gjør jeg ikke. Hvordan er det? Det er fire. Så veis. Kui, altså, kui, just vil? Nei. Faktisk. Kan vi takke him? Nei. Det eneste ganske som, det man dusje i Los Angeles, eller hva? Det skal nekk til. Ja, det skal bare til. Ja, man Hvor det der? Jeg råkner vi til akkurat som vi fisker rundt om, til en kvota. Ta hånden oppe, så ikke mer etter. Utan så du får landet I jøderen. Ja. Og henne får du ikke. Nei. Så det bare tømt. Utan så att du stjäler, så måste du få ut och stjäla. Ja. Det gör du så här. Inte I samma mån. Men alltså, 2001, jag menar, till Nekos Hanges, det har skrivit jag när det som jag vet att folk syns jag. Är. Spelade vi dockor. Så hur ser jag det där med sån texten där? Vi får inte spela en kväll. Det får inte spela en kväll. Men det spelar nog aldrig. Ja. Och vi tjekkast alltid om vi skulle spela en lite när vi spelar också. Är det Jo. Ja. Är det Altrun som gör det eller? Jag kan spela till. Hur ser du där vi har Sinja Maria? Inte problem. Ja? Inte problem till. Seriöst? Ja. Men alltså, om du säger nej, vi får spela med så att det nöjes det. Det typ. Till du nöjes att fortälla sönen hur jag fyrer. Så säger det bara. Men tar du är stod ju på innan. Men han har, nu har vi inte skrivit han så att. Nej, det är rätt. Men da du har stått I bøyne og faktisk spiller jeg, hvem kan du spille for Eskar Sjånlager? Spiller du han så? Nei. Hvor? Jeg vet ikke, jeg har en sånn snedd intro. Jeg minnes, du hadde struker I studien da, jeg snedd. Det var Eskar Sjånlager, jeg hadde alltid tog inn her etter, ja. Da du hadde døna av høkene, så det. Hadde ikke det? Jeg spiller høkene veis som spiller. Ikke veis som spiller selv. Han spiller selv, ja. Hvis jeg sammen spiller vil inn. Det kan du jo. Jeg minns det. Så blev han promoverad över, hur sagt, till att spela bass. Fäckig spelade bass och gitarr och bankastrummor och allt av det första klöden. Så ändå han spelade gitarr. Men jag husker för att jag tänkte en novidär ut I Melankolska och hotna, tänkte en som heter I drep med Sjolvan. Oha, det låter drabbligt. Ja, det inte. Men det en sån shoutout till dig som strujast psykiskt. Det har jag heller inte nämnt I hessen då. Nej. Ikke for at du vet, du får kåre alt nyere, men jeg også det en sang til deg. Skal vi bare? Skal vi prøve? Ja. Vi har ikke prøvd det på hendene måneden før, så vi drøyner.
Du tvekker? Skal vi bare prøve hva da? Kort bare, ja. Jeg treper meg sjåvann i kvøl Inn i avn leikann Inn i avn leikann sendur Jeg skjer meg sjåvann som har dørst Fyre kærleikann Eller fyre okkur studentur Hei Jeg etter meg sjåvann hvers kvöld Jeg etter neklinar fyrst Og så igjen da gamla sari Jeg setter meg sjåvann høgt Halt ditt Og trommelna om vare Hei Won't you more than me Bear a pint of him Hold me your Kvöld We kvöld Fitta. Okej. Okay. Kvar är det? Du täcker hål till. Ja. Hur ser det ut där i jukten där? Ja, ja, här ska jag gå upp. Hej, jag går upp. Gott att ha dig från där. Visst är hon några lustar i kör ute så skriv äntligen. Ja, jag kan nu. Oh, här är vi väl näck för. Det måste. Ja. Ja. Det var gott att vara, ja. Bit Här stannar man in och armarna var rätt. Ja, det är det. Pottbubban sönder eller så. Ah. Ta det sitt och chatta så. Han var till arbetet ganska. Ja, han skulle till arbetet. Vi tog ju upp i chattlaren John. Här vi någon ska. Så får vi då runt att gå upp och han runt att sova och så får vi lycka få en stisk och så i natten att gå upp. Han låg svärv. Ja. Svärv. I minst har vi spalt det. Jag hållit det här efter en meme sen efter fräscha sjönder. Så vakt vi den, minns du? Nej. Hållade den upp i sånt, så sätter vi den vid klaveret och spelade den upp. Passar. Ja. Hattar minns du? Han sa där, så jag hålls vi av och spalt. Stackarn. Ja. Jag känner jag så. Så ivrig var vi. Ja. Hade jag känt det därför. Tanka istri man hit. Ja. Man glömde tog just det. Ja. Mm. Så vi där blir nästan äldre. Atle. Ja. Ja. Ja, åpenbart. Geistrin och... Så ser det väl vi säger hon. Jag huxar om det kvar för kvar i Västmanna. Lampene kommer, det så løfske at jeg hopper og danser og spiller, og nesten sånn at du ser det smøyleste grønne. Så blir det at tvær måneder, så det bare en kjøttklumper. Ja. Så det ikke bare vi her som samfunnet, det jo bare snakker vi aldri. Ja. Jeg har en fra tjekk, en annen komponist som sier til at alt
Det bästa som komponisten skriver German och som teenager och i tjun. Mm. Allt som rätt annat än det är helt klart. Mm. Är det till potensen den här staden? Jag vet inte. Det var en provokerande tanke och jag vet inte, det provokerar mig henne. Mm. Är det den här gången? Jag vet inte, man lägger sig inte ut ting när man är yngre, ja. Ja, jag råkade inte vid det så ödlande som spelar country till dem. När ung folk spelar country. Nej, det känns ju alltså blues, ja. Ja. Det är ganska känslolöser tonläggare också, eller vad? Och när förnärmar några. Ting att kommentera när in jag av Facebook någon eller corona på mig för är country föddes laser tonläggare. Här är säkert mest känslor. Men det är ju man ska ordna hålla där framme. Ja, nämligen. Man gör en insats för att lösa där. Ja, du kan inte köra via korten nu, alltså. Nej. Nej, tar man ringer så hör man inte det här också. Alltså, jag gjorde en sång om kontrollen. Passar. Ta, ja, vi var i sexan när det gjorde. Men det här var det inte, ta gjorde oss inte grym på skjorde, ja? Ja, jag hade ju mättan också. Ja, jag har alltid betraktat som en sorts satir. Ja, det är ju satir, men sexan är gammal och satir att jag körde. Ja, okej. Men det är alltid det satir, ju satiriskt. Det är en god sång. Mer satir, folk. Manklar satir. Ja, det gör vi, bestämt. Nå, vi skulle vilja program någon. Vi skulle vilja program någon. Ja. Klockan för när Holkon, vi tar oss lite... Ja. Vi pratar om det. Kim, kan jag spela? Vi körar bara hit, då. Sista kvällde. Sista kvällde, ja. Ja, fan. Kan du spela, Kim? Är vi hos spela allt möjligt, alltså... Är det Herbergen? Herbergen? Jag vet inte på Herbergen. Ja. Här kommer klaxsingar, mältsingar, det är grönländer. Det är osensurera. Det är osensurera, okej. Jag har också en sanker för utlata grönländer som Kim Kilsen har lukat rusna i Jörskvallet, eller Jör. Så... Det var helt sikkert å hjelpe. Det var torsk Grønland kom han til, så jeg sang det for å tikke om. Så nå får du alle bryt chatter til du har kommet til nå. Ja? Er det Herberge? Herberge. Henda du av ditt. Sint ikke vi her ute og spille vi. Ta gitteren i hånden og spille vi. Gomes. Yes, Gomes.
Det är hemlöst för ju nästan. Det är väl helt skott just. Hur är som döven? Nej. Men du bättre det ankor som behöver hjärta och täcks här åt hem nästan. Ja. Du vet ju också det spårrum. Alltså sangren är jag ska se man rasistisk. Ja. Helt då? Att jag prickar mig lite sen det här. Så vill jag helt sagt Nelsinger eller något sånt. Det är Nelsinger. Ja. Nej, vet jag. Nej. Men öter så kränka i det alla tröjorna så jag vet så halt jag så blir man så framan. Så blir man fan I valsk igen alltså. Alltså kan de halta? Ja. Det är sånt sant nu jag menar sig allt andra sysk. Det spalt han 15 år. Ja, alltså. Ja. Så det så pressar la sig där om sen. Nå, du snackar ju förresten om Men här kunde vi det öll ända till så helt säkert alltså. Ja, bestämt. Alla vi som sitter ja. Här och stannar. Absolut, bestämt. You never know. Du reist inte till Grönland. Reist inte till Grönland. Det är nölse. Nölse, ja. Jag vill gärna ändå I nöt. Det hade jag. Det är en smalt. Bors du annars nöt så? Eller är det bara en fasata? Det är en fasata. Jag vet inte, du ser att jag är ut. Är du inte sämre ut I nöt så? Jag vet, jag flyr. Du lär ju husen I utbarn nu. Jag har en hus här ute I konan. Kan bors du chattar någon? Barndomsheimen. Nej, inte chattar. Konan ska plaka mig ut än. Men så är det kanske chattar. Jag vet inte hur chattar ska kaja ännu. Ja. Ja. Lorvik. Ja. Ja. Vi bo gott. Du är också att ta fräscha sjölagar. Där han inte så in som du. Ja. Pam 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 Hey, hey, Jim, I'm lost upon break. We pay it in 80 on your Sarah Martin. Falling for the tear. Come, come, say the sunshine. Nina, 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 task and doctors are sick. To you, yes, she tear. Leg boat, you know, for tear. Come and tour with me. Summer er og alt og rødt Men to først har jeg vidt av munnet hemmelig øyt Du I et langt to jeg skal det ikke ikke natten av kærleksleg Tve år har vi en og takt Som I alle kan ska At det feikt Tun sjån er noe mykje Og nok da min tør vi heit Nå tidsje til tid som lag Da man dora spesjonleg Si, si, hva du vil for just vi Du gjør vi vita, vita, vita alt og til du ti, kaffe, et og til Men når vi tar her en lykke sen Nina, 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 det skal nok det så se Du gjør I en skitter Legg bortjen av for ter Kom en tur I mer Sommer og alt du røyt Men to først har jeg vita, mine hemmelig øy Så jag ska Är det gick inte något Utan kärleksdag Två år har vi en och tag Som vi alla kan ska Till det fly Den tjånen och mitt kär Den nackten min törr Vi hajt och tidsjö Vi tids och lagt Ta man dora spela sjån lagt I hjärsta sorg Det var allt som tog jag Då rullade jag bort Renner med bein til down Nå, sier vi Det så stort det her? Jeg vet ikke Kanskje? Sommar är, jag bor alltid och rätt Men tog först dig att vita mina hemliga
lat, ja ti så lat, ja ti så lat, ti så lat. Ta mot du special life. Ta man du nu förstår drömma om att sen i natten. Show night. Lish bench för natten där är sankra dömen. Ja, jo. Allt säkert. För då spelar han framöver därför att kan spela det? Ja, i halta. Jag har inte spelat Herberg. Jag tar sitt andra popbong sen. Så, det har vi. Så, för att givna låten? Nu må jag göra för Kota. Så får vi ta spela Maria att vi... Oh nej, du är han inte. Nej. Spela sank som är. Kontroversen sank. Ja, han kommer ut. Jag blev annars jag glömde säga det vittem därför spelade Herbert så blev vi höra den där konst ju vet sjank. Jag blev så fel fly. Är det gäng kan matcha, är det lucka då så? Jag vet inte. Jag vet inte. Bra spel. Ja, så Jerry är så snäll. Ja. Ja. Så kommer vi för hooks med sjank med igen som vi kommer för spela. Ja. Nu är klockan blir 100. Alltså tror jag nu tror jag nu ända nu igen. Okej, så ända vi så sida till dig. Men alltså som sagt vi då tar oss omskyldar ni. Ta oss att fram män här blir vuxna och jag snackar bara tekniker kring kvar nu. Är du här uppe? Ja. Ja. Och på låter två ärst i finansvärlden. Han har pasta bröd. Han anser ett pasta bröd nu ni som går ut och gör. Och finner du två journalist. Du ska hålla är väl jag är vi politiker nu. Ja, politiker nu. Ja. Och tandläkare nu. Och tandläkare nu. Hallå nu vet. Yes. Och kan vi ta kan vi då göra nästa vecka? Ja, egentligen. Konan har alltså i kallar för Konan, vi där skärman 25 år med det skift. Nej. Timmerunge? Ja, Timmerunge. Han gick någon timme. Vi lever sint. Men hon är nog kvar där alltså, hon är hoskot. Fortell. Det ska malas. Ja. Det ska göra ditt och det ska göra datt. Det ska säkert på tag, det ska säkert ni chatta lära och. Jag vet inte, är jag sån handyman men alltså. Då är det sorgligt. Han dör. Är du handyman? Nej. Inte? Men det är ju Tora Paul, du gjorde det så. Ja. Du är väl alltså det värsta är det chattlaren som är chattlaren tar i menar något det mesta och sånt. Du förresten, hur ser man vi frisör och nu är det att vi ska snacka om det här. Nej, jag vet inte, men du vet ganska inside vi kan ju göra annars så. Jag vet inte. Nej, det är också så undrar man ska klippa så vi sätter på vi. Du pjörs att klippa där. Nej. Jag vet inte, men... Eller, jag såg inte då att du har klippt där ut varje månad i ökför. På ett låter skulle jag fortälla någon... Det ser lite ut så där. Skulle jag fortälla någon vad jag ska göra? Skulle du låna någon rättmaskin eller räkare? Nej. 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 Jag vet inte för att lösa mig för... Nej. Nej, det är också en grund. Alltså, det är lacknar. Här kunde du operera görster och akrar och allt vid två sån... Det är inte färre bättre för Nej, nej, det är det. Men det här var förkälla sådana instrumenter. Man måste väl kunna klippa omkring av. Nej, jag vet inte. I don't know. Ja, det är så också selfie sticks. Lines du efter frisören så där? Det är smärre då. Ja. Det är hyggligt. Det är hyggligt. Just så. Ja, jag minns den för länge sedan. Det drömmer man in. Det är hon alltid sitter och kör en halvfrukna kvinna eller man och prata om läst och fast. Det är det minsta. Slätra du inte synter. Du, jag också är ett som vi är så halvmannar och vi manglar på håll som är förfall. Vi får inte ens en sanger på låter du görst. Om sig självan, men som äter podd. Är han vi ska förgera hans sanns? Eller spela hans sanns? Till podd. Till podd? Ja, oh, ja. Så att man var tilltun. Oh, ja. Det här borde man kanske göra. Tog du tack, Kim? Tog du han? Nej, jag vet inte. Hade han givet ut? Han är utgivet, nej. Han är utgivet. Okej. Han är utgivet. Ja, han är utgivet. Allt för att vi gjorde det. Han visste hur vi spelade. Allt han har färdigt från, man kan inte, alltså ett komma säger du att det är alltid utgivet. Han går GNG, E-moll, A-moll. Okej, ja. Det är alltid simpelt. Det är svårare akkorder hvis man stod så väl, men...
Ja. Pröva. Och så ny layer. Detsamma. Ja, faktiskt akkurat detsamma. Det mittelstycke. Mittelstycke. Mittelstycke är B-moll. Ja, så ska det vara. Pröva. Vill du höra om jag arrangerar? Det här kostar just pengar. Vi ska lägga till rätt läge och sånt. Men tyck när inte jag... Jag har inte gjort nästa vecka så att... Till välkomna och sända mig läge så kan ni lägga det till rätt. Tjofen, när så äter först för och nog sist för vi spelar sen. Det är också mig. Ja. Jag ska verkligen ta in Paul. Till Paul Hammar här ute. Och annars för jag och Rydt Alskar. Åtneström och Byggve Öster som sitter här inne med mig. Vi får säga tusen tack för er. Tack för er tid. Sjovt tack. Och vant att ha haft det gott till så här och nått i så här coronakonserterna som har varit. Nu är det inte fler. Men det är kanske några andra som tar totten upp. Och vant att få att han lägger ner ett öra i snö. Att vi rätt vid att här har det helt skott i sin dörren. Så och att det är självständiga vinnerregande. Ja, det är helt slatt. Men i halta politikerna är vi att finna en lösning här alltid i snö. Så tack för att ni hade gått här ute och ansett till kon. Fjärrstöve, spritt, alltså handspritt. Du har inte för att lägga allt så där, men du kommer en avhejdan om det är unga jar, anser ett ikon och kyss ikon pent. Kvart händer, det ger akkurat det motsatta. Vi tar ju tunten och det är ballast alla nu. Tunt kjutt. Det var värre vi har droppa den. Se att det skulle ger, att det inte skulle spritta, så för att det spritta. Du skulle se att det är motsatt. Så att det är till ödlet som är ur ajan. Ja. Ja. Helt och näggar som är teenager, då ska jag tänka långt. Ja, det gör det ganska. Ja, är publikum också vet du kom? Jag tar sitta att du inte sätter här. Tar sitta. Gå vid. Tar sitta vid. Tar sitta. Gå vid. I don't know. Nej. Har det inte relevant spårning långt? Nej. Inte man är. Nej. Vi gör det typ damat. Ja. Har som man sprida en lack när man börjar med tumtur och rör operera båt? Ja. Paddl. Ja. Det är till dig. Och tack för att du kom. Det hade gått. Pot, kvar du en vinner, glömmer du tillbaka. Pot, pot, för inte du så sjaldan, du borde sagt för att du har det så. Ska jag ju som skifter ut. Pot. Pot. Hey. Jag är till pot. Och så att bussen är på så här vi är tagot. Farväl. Hatter vad tär. Vi suttas kanske efter en annan dag. Som tonläggare är still nu så kläver fyrt tär du på som var bänt i fyra torsan du släpper du att livet inte långre på kanske är spyrje bort men det här hela inte är stor fasada du på som sitter upp i nattena. Oh ja. Han rejs falken på en halvt annan mata. Pot. Pot. Hej. Jag heter Pot. Och kött och musen är rappa. Så här vi är tärgått. Farväl. Hattar var tär. Så just kan skatter en annan del. Du borde tosa mer vid mamma-tuna. Du borde rikt oftare till pappa-tun. Du borde tosa mer vid syskenet jag där. Pop, pop.
så att rosen är rappa, så här vi ett här gott. Farväl, hattar, batel. Vi så just kan skatta en annan del. Vi så just kan skatta en annan del. Man är inte man är inte rakt han oss. Nå, tack för det. Ha det gott. Woo! Tack för det. Tjolv tack.